Marianne Mörk berättar i en intervju med Nyhetsmorgon hur mycket hon älskar att spela Britt-Marie. Största anledningen till att hon tycker det är så roligt förklarar hon är faktumet att de allra flesta kan känna igen sig på ett eller annat sätt. Alla känner igen sig, alla har en släkting och alla vet, det här är min mamma i början och det är jag i slutet, säger hon. I samma intervju säger Marianne att hon under hela livet drömt om att få göra just det hon gör idag. En dröm hon följde trots hennes fosterföräldrars protester. Hon berättar hur hon som tonåring tjänade ihop pengar själv genom att städa på ett hotell för att kunna gå och ta sånglektioner. Då sa Alice Sterner Lindedal, och då var jag inte mer än 18-19 år, du passar att åka på Riks, du ska ut med Pelle Grundén. Nu har han avlidit för många år sedan, men då skulle jag på Riksteatern. Och jag har alltid i hela mitt liv önskat detta. Men det är bara andra som fått åka. Och hur gammal jag än är, så kom detta. Fattar du, med världens bästa pjäs som jag älskar. Britt-Marie var här, har premiär den 15 september i Mariestad. Marianne är mycket exalterad inför tiden som väntar och säger att hon skulle kunna göra detta många gånger om. Det är så oerhört fantastiskt att få stå och berätta det här, och få vara Britt-Marie, säger hon i Nyhetsmorgon. Thank you.